Hej, Elsa här från Elsas bokhylla. Välkommen till en ny läsvloggserie som jag kallar för Jag läser som. Den här läsvloggserien går ut på att jag läser andras favoritböcker. Jag fick det här tipset och idén, inspirationen från er, så tack för den. Det hela går ut på att jag läser som, ja, som andra människors favoritböcker helt enkelt. Jag har funderat lite på att de jag har planerat in är ju bookstagrammers och booktubers. Men jag kommer nog i framtiden eller längre fram att kanske läsa som, ja, kända människor. Det beror på vad jag är sugen på, så ni vet. Men jag ska helt enkelt läsa andras favoritböcker, och det behöver inte vara andras favoritböcker från 2023 eller någonting, utan bara allmänt favoritböcker. Det här är en läsvloggserie som jag, det finns liksom inte, jag vet inte när jag kommer ha den här, det är inte varje månad, utan det kommer lite då och då, som ni vet. Och först ut är en, jag ska läsa som min favorit booktuber, Emily Fox. Jag tycker hon är jättebra och hon har tjatat om en bok väldigt länge som jag är jättenyfiken på och som jag köpte på bokmässan förra året. Jag pratar om I Who Have Never Known Men av Jacqueline Hartman. Hon har tjatat om den här konstant, hon älskar den. Hon har läst den på engelska och hon läste den på originalspråket, franska. Och tycker om den väldigt, väldigt mycket. Så jag tänker att vi läste som Emily Fox först ut. Och vad handlar den här om då? Jo, man ska inte veta så jättemycket, men det handlar om att ett gäng tjejer är inlåsta i en bur i en källare. Och de har liksom inget minne av sitt liv innan, utan de minns bara liksom fragment av sitt liv. Och sen så kommer liksom en av de här tjejerna då börja tänka lite grann, och det här ska starta en grej. Och sen ska man inte veta så mycket mer än så faktiskt. Och jag vet inte så mycket, men jag älskar när man inte behöver veta så mycket. Så jag ska försöka ta mig igenom den här, och ni får hänga med helt enkelt. Så låt oss börja. Hej, första uppdateringen av Jag läser som. Den här så läser jag ju som Emily Fox, och jag läser den här. I Who Have Never Known Men. Så snygg. Jag har läst 57 sidor. Ska vi se om ni ser där. Den här utgåvan som jag har är 188 sidor. Så det är inte mycket. Så 57 sidor har jag kommit en bit. Det är sjukt bra. Jag är så sjukt intresserad. I början hade jag lite den här känslan väggen. Ni vet, hon kvinnan som liksom hamnar bakom väggen. Och vet inte vad som har hänt och alla andra döda. Och det här mystiken, och man vet inte vad det är som händer, och det är så bra. Just nu har det hänt liksom att jag har börjat lära känna huvudkaraktären. Jag har börjat lära känna de här kvinnorna. Jag har börjat förstå deras vardag. Och precis nu så var det så här vid 57 eller 55-56 så där, så var det typ byte av kapitel. Kapitel 1 är slut, kapitel 2 började, och då var det lite av en cliffhanger. Och jag gillar våran huvudkaraktär. Hon är så häftig. Alltså hon är så skarp. Alltså som överlevare. Jag tycker den här. Jag är så himla. Jag är fast. Jag är verkligen fast. Jag vill läsa hela tiden. Och det viktigaste av allt är att när jag inte läser så tänker jag på de här kvinnorna. Vad är det som händer? Kommer de komma ut? Hur ska de göra? Vad betyder allt det här? Jag har så mycket frågor. Och jag hoppas att man får svar. Jag räknar med att inte få så jättemycket svar. Men jag hoppas på svar. Nej hörni, det här är sjukt bra. Just nu känns det som en liksom fullpoängare. Men som sagt, det är inte mycket som har hänt, mer än att man liksom har fått en känsla över var de här kvinnorna befinner sig, inte befinner sig, men hur deras dag och vardag ser ut. Man vet ju ingenting om deras dåtid innan den här stora buren eller inlåsningen. Vi vet ju ingenting, för att de inte vet någonting. Det är så mycket frågetecken, och det är så spännande och det är så intressant. Än så länge så har de inte, ja, det är inte djupare än så, utan det är mest, känns lite som en startsträcka. Det här första kapitlet som var ändå 57 sidor lång kändes lite som en startsträcka, så att vi läsare ska förstå kvinnornas situation, var de är någonstans, och nu kanske förhoppningsvis börjar actionen liksom. Eller man får börja, saker och ting händer på riktigt.
Jag är så, alltså det är en tunnis. Och gud, det här är så bra. Jag vet inte, jag kommer nog inte hinna läsa mer ikväll. Så imorgon kväll hoppas jag på att läsa lite till. Jag är fast. 57 sidor in och jag är fast. Jag gillar den verkligen jättemycket. Jag hoppas att det fortsätter så, att den här känslan håller i sig. Jag kommer nog förmodligen inte läsa den mer ikväll, men jag hoppas på imorgon kväll. Gud vad bra den här är. Hittills i alla fall. Hallå. Jag är så trött. Åh nej, jag hade smink. Jag hade mascara. Åh gud. Nej, jag orkar inte. Ber om ursäkt för att jag har mascara över hela ansiktet. Men, du update. Åh, jag är så trött. Uppdatering nummer 2. Av den här fantastiska boken. Som jag sa i förra uppdateringen. Att jag läste första kapitlet som var ändå 57 sidor. Och det var liksom en vändning. Och jag ville ge mina första tankar innan jag läste vändningen. Och alltså, vad är det jag läser? Det är så spännande. Och det blev verkligen en vändning. Från ena, ja men 57, ja men, som jag sa, startsträcka. Det kändes som att man skulle lära känna kvinnorna. Och förstå deras liksom, vad som har hänt dem lite grann. Även om de själva inte vet så mycket, så vet inte vi så mycket. Men ändå lite grann. Och sen vände historien. Någonting hände. Och det är så sjukt spännande. Jag gillar den här jättemycket. Den är välskriven. Den är... ja, men det finns, de tar upp spännande saker. Olika saker som tankeväckande liksom. Just nu känner jag typ... Jag har gått in i den här boken med liksom ett tankesätt att jag kommer inte få något svar, utan det ska vara mer filosofiskt och sådär. Men jag skulle vilja ha svar. Gud vad jag hoppas. Jag tror att jag skulle behöva svar för att jag ska verkligen tycka den här boken är jättebra. För att jag skulle behöva svar alltså. För det är så spännande. Och jag kan inte berätta så mycket. För jag vill inte avslöja så mycket. Och jag tycker inte att man ska veta så mycket innan man går in i den liksom. Går in i berättelsen. Jag tycker den är spännande. Jag tycker den är jättebra. Jag tycker den är välskriven. Och hittills är det liksom så här. Det närmar sig. Alltså det är verkligen full poängare just nu. Just bara för att det är så. Det är så en udda berättelse. Men sen så är jag lite rädd på hur hon ska liksom, lite nervös över hur hon ska liksom knyta ihop det här. Så det måste jag säga. Jag tycker den här är fortfarande jättebra. Det är en tunnis, men jag känner att jag vill skynda långsamt för att jag tycker att den är så bra. Ibland läser jag om det, för att ibland så här, det är så spännande, jag vill veta allting. Så jag skyndar på, så jag bara nej, vänta, jag måste gå tillbaka och läsa långsamt. Jag har läst nu ungefär 80 sidor, så jag har 100 sidor kvar. Men jag ville bara säga till er just den här detaljen att det är fortfarande så sjukt spännande och jag hoppas på svar. Det är typ det enda jag kan säga. Jag ska fortsätta läsa ikväll. Gud, jag vill bara läsa den här boken. Hallå, ännu en trött Elsa här. Jag är i Skåne med jobbet. Så vi har åkt tåg ganska mycket och jobbat mycket på tåget. Men jag har hunnit läsa en hel del. Och hörni, jag är snart klar. Kolla här. Alltså vet ni vad? Jag tappade bort min... På tåget så tappade jag bort mitt bokmärke. Jag älskade det bokmärket. Så jag är lite ledsen. Jag är lite ledsen. Så jag fick använda något annat än en pappersbit. Eller vad fan det är. Jag är så ledsen. Jag har tömt hela min väska. Och bara, vad är min... I alla fall, det är inte det vi ska prata om. Ja, som ni ser. Så. Jag har, sen sist vi pratade. Senaste uppdateringen. Så var det så att. Har jag läst ganska mycket. Jag har läst väldigt mycket. Och. Det händer väldigt mycket. Men samtidigt, så fort jag känner att storyn börjar liksom så här dala, det börjar bli segt, och bara pam, slänger hon in en twist. Det är inte en twist, men en händelse, och man vaknar till liv. Sen fortsätter man på den, och sen dalar det lite till, så pam, en till sak, och sen så liksom, det är så bra gjort liksom. Man hinner inte riktigt bli uttråkad, man hinner inte riktigt bli seg, för att det händer så mycket. Det händer en hel del liksom.
Och nu ser jag att det är ännu en, liksom så här, det finns 3 kapitel i den här boken, jag lovar. Första var typ så 57 sidor, andra är på 137 och nu är jag på andra, tredje kapitel. Jag vet inte, de är skitlånga de här kapitlen. Det var summan av summarum. Summan av summarum, vad är det jag försöker prata? Jag är jättetrött, jag ber som hemskt mycket om ursäkt. I alla fall, det är långa kapitel. Och varje kapitel slutar verkligen med en ny händelse liksom. Och nu är jag inne i det sista. Kommer ni se här. Sista. Och hörni, det här är så sjukt bra. Som sagt, jag hinner inte bli riktigt uttråkad. Och berättelsen hinner inte riktigt bli seg för att den tar fart igen. Jag är så imponerad av den här världen. Nu är det så här. Nu är jag ännu mer nervös. För ju mer slutet... Ju närmare slutet vi kommer, desto nervösare blir jag. För att jag tänker så här, jag vill jättegärna ha svar. Jag tror inte jag är redo för ett öppet slut. Jag tror faktiskt inte att jag är redo för ett öppet slut. Jag ska vara ärlig. Jag vill gärna ha någon slags svar. Någon slags hum om vad det är som faktiskt händer. För att vi vet inte det. Som läsare och som liksom, det är ingen spoiler, så vi vet det som inte. Men jag måste säga att jag hoppas på svar. Så just nu ligger det här på en stark... Alltså det här kan antingen vara en stark femma, liksom en full poängare, för det har varit en fantastisk resa. Eller så gör slutet att den sjunker till en 4. Så, just så är det. Och det är så här lite kvar. Helt sjukt lite kvar. Och jag är så pepp på att läsa vidare. Jag kommer inte orka ikväll. Jag ska duscha och gå och lägga mig och sova. Det blir en lång, lång dag imorgon. Och sen ska jag åka hem hela vägen. Och då, minsann, ska jag... Då har jag planer på att jag ska läsa ut den här boken. Det har tagit väldigt lång tid att läsa ut den här boken. Dels för att jag vill att det ska ta lång tid. Jag har tagit god tid på mig att läsa. Jag har gått och läst om vissa meningar bara för att liksom inte missa någonting. Jag vill inte skynda fram. För den förtjänar min tankevärldsamhet. Min hjärna, liksom... Inte för att den kräver mycket av dig som läsare, men ändå så är det mycket som händer och mycket känslor och mycket så här tankar som är värda att stanna upp och titta, alltså ta tag i och fundera kring. Jag tror det här är en jättebra bokcirkelbok också. Så den har fått ta sin tid och det känns bra. Men nu de här sista sidorna, de läser jag imorgon, inte idag. Och jag är faktiskt blown away hittills. Jag är blown away, jag tycker den är så bra. Jag tycker att den är så bra. Nu känner jag bara att jag vill hoppas verkligen att det håller hela vägen. Det är typ det enda jag tänker på just nu. Snälla, håll hela vägen. Imorgon läser jag ut den. Nu går jag och lägger mig. Och imorgon vet vi om det är en plot twist, att det här blir en 5 eller om det blir en 4. Vi får se hur det här slutar. Jag är i alla fall väldigt, väldigt pepp. Men nu ska jag gå och lägga mig. Gud, jag är så trött. Hallå, ännu en trött Elsa här. Alltså den här vloggen har varit så trött. Jag har bara uppdaterat när jag egentligen ska gå och lägga mig. Men det är en sån period. Det är väldigt mycket att göra just nu på jobbet. Och jag har precis kommit hem. Jag har varit i Skåne med jobbet. Och klockan är strax efter 9. Och jag kom precis hem och jag är helt slut. Jag ska hoppa in i duschen och ska sova. Men innan dess så vill jag säga att jag hann läsa ut på tåget då. Hann jag läsa ut den här? Nu är den... utläst. Och jag är lite kluven, hörni. Jag älskar den. Men slutet är lite för öppen för mig. Man får inte tillräckligt med svar. Och jag vet inte vad jag har fått ifrån. Men jag trodde att man skulle få mer svar i den här än vad man fick. Så jag vet inte vad jag har fått. Varför jag trodde det. Och därför så blev jag lite så här. Nej, det var inte så mycket svar som jag hade hoppats på. Samtidigt är slutet... fulländat. Alltså jag tycker om slutet ändå, fast jag är lite besviken. Ja, men ni hör, det kanske inte blev en full poängare, men 4,5, 4,75. Det är någonting. Jag är fortfarande liksom så här färskt, liksom har satt och tänkt på den här under färden och sådär. Efter att jag hade läst ut den så satt jag och tänkte på den. Vad betyder det? Vad är det? Det här är en jättebra bokcirkelbok. Jag tror att man måste prata. Men någon av dem måste prata av sig. Man har mycket funderingar. Mycket kan tolkas. Den är väldigt vacker samtidigt som det gör ont. Den,
den liksom väcker så mycket tankar och funderingar och sånt där. Så att jag gillar den här jättemycket. Definitivt en av, alltså det är ju bara mars och den här är definitivt liksom topp bästa boken för året liksom. Rekommenderar den och tackar Emily Fox för tipset. Jo, men det här är bra. Det här är riktigt bra. Väldigt förtjänas att läsa och läsa så långsamt. Och ja, man behöver nog prata av sig den här. Men jag tycker om den. Så tack så mycket för tipset, Emily Fox. Jag vet inte när jag är tillbaka med den här läsvloggserien, men jag är tillbaka med den snart igen. Vi hörs. Ha det så bra. Hejdå!